Så. Sen så i nian så blev jag kompis med en av dem som var populärast på skolan. Som folk till och med var lite rädda för. Och den här personen var även bisexuell. Och men hon var verkligen en cool tjej. Och hon började stå upp för mig. Och då så var det inte så jättemånga som sa någonting längre. Och då kändes det som att jag var trygg. Och jag fick en ett jättegrymt sista år i skolan, i nian. Och jag hade en jättebra klass liksom så. Och det var då jag kom på att jag var lesbisk också. Jag tror att det hade tagit väldigt mycket kortare tid för mig att förstå det. Ifall de hade haft någon form av information om homosexualitet och HBT i min förra skola. Men i Sundbyskolan så var deras liksom sexualundervisning som på stenåldern eller någonting. För att jag visste inte ens att man kunde vara kär i en annan tjej. Förrän jag började på den här skolan, den nya skolan i Bromma. Och det kom två stycken homosexuella från RFSL och berättade om det. Så jag menar, det skulle inte ens falla dem in, tror jag, att ha något sånt i Sundbyskolan. Men när jag kom ut som lesbisk då i nian så var det ingen som brydde sig om det. Alltså, jag blev fortfarande lite utstött på grund av hur jag var, hur jag såg ut och sådär. Men det var ingen som brydde sig om just det att jag var lesbisk. För att det var liksom inget konstigt. Det här var ändå i Bromma och sådär. Det var inte ute i Rinkeby eller i Skärholmen eller något sånt, utan det var i Bromma. Och jag tror ändå att det är mycket enklare att vara gay, komma ut som gay i Bromma, än i någon förort längre bort liksom. Så det var helt okej. Hade jag kommit ut som lesbisk i Sundbyskolan till exempel, där det var de flesta kom liksom från Bromsten och Tensta och så, då hade det inte fungerat, tror jag. Jag tror att jag hade liksom blivit både verbalt och fysiskt mobbad tills jag hade gått under eller någonting. Så det fanns liksom inte på kartan. Men jag har i alla fall aldrig under liksom min skoltid, då i nian och på gymnasiet, fått höra någonting konstigt om att jag är lesbisk. Alltså fått blivit mobbad på grund av min sexuella identitet. Vilket är jävligt skönt. Och jag var väldigt öppen med det också. Jag hade flickvän och hon var på skolan ganska ofta. Och vi höll varandra i handen. Och jag hade liksom regnbågspins på väskan och sånt där. Så det var väldigt, väldigt bra. Alltså, där var jag skonad. Jag tror också att det beror väldigt mycket på att jag var så himla stolt över min läggning och vem jag var. Så att jag tror inte de vågade eller kunde säga någonting. För att jag hade redan liksom bunkrat upp så himla mycket ord. Vad jag skulle kunna säga emot ifall de skulle säga någonting om att åh, vad äckligt att du är lesbisk. Jag säger, men herregud, varför säger du så? Du gillar väl tjejer precis lika mycket som jag? Okej, så att jag blev i alla fall inte extremt mobbad. Men jag blev i alla fall så mobbad så jag var tvungen att byta skola. Alltså, tips till andra som blir mobbade, det är faktiskt att byta skola. Egentligen så är det idiotiskt, för att det är de som mobbar som borde byta skola, eftersom det är de som gör livet surt för dig. Men jag tror att det är bra ändå att få liksom en ny start. Men då är det inte vilken skola som helst. Jag gick från en sjukt dålig skola, alltså på högstadiet då. För upp till högstadiet var det okej, men när man började i högstadiet där, då var det riktigt, riktigt dåligt. De hade lastgamla lärare, det var liksom, jag skäms inte att säga det här, för att det var verkligen inte en bra skola på högstadiet. Jag gick från den skolan till en skola som låg i Bromma, som hade bra rykte, unga lärare, det var liksom en helt annan grej. Det var jättebra där faktiskt, för mig i alla fall, som person. Så man måste kolla upp den skolan man ska börja i, sådär. Man fick vara sig själv där helt enkelt. Och det tyckte jag, det var verkligen det bästa jag gjort under min grundskola. Och sen så är det viktigt för er som är mobbade, att det är viktigt att säga att de som mobbar, de mår inte bra. Det är därför de mobbar. Och visst, det är dumt i huvudet att göra det ändå. Man ska inte göra andra illa. Men jag tror att om man har det dåligt hemma, då kan man antingen välja att bli världens grymmaste, finaste människa som hjälper andra, eller att gå den andra vägen och ta ut det på andra istället. Och när man mår dåligt själv, få andra att må dåligt för att man ska må bättre själv istället. Men då är det såklart ett bättre alternativ att vara snäll mot andra istället. Jag är ju lärarstuderande och har varit ute på skolor och sådär. Och jag har verkligen sett att de personerna som mobbar i klassen, som
är mest utagerande och ilskna och springer runt och larvar sig på lektionerna, det är de som har problem hemma. Och det är verkligen så. Nästan uteslutet faktiskt. Och det är ju såklart väldigt synd om dem också. Jag tror att man måste jobba mer i skolan med att hjälpa dem att kunna kanalisera sin ilska och ångest på ett annat sätt. Så att det inte går ut över de andra eleverna i klassen. Därför att de som blir mobbade kan få minst lika mycket men för livet och må minst lika dåligt som de personerna som har problem hemma. Eller som har problem överhuvudtaget i livet liksom. Jag vet hur rädd man kan vara för personerna som mobbar en och som verkar vilja slå en och kalla en dumma saker hela tiden. Men de personerna mår inte bra. Och så är det bara. Och liksom, du kan inte göra någonting annat än att hålla dig undan. Än att byta skola. Göra någonting för att hamna på en bättre plats. Ingen människa förtjänar att bli mobbad. Att liksom bli kränkt varje dag i skolan. Jag har fortfarande men kvar från hela min skoltid. Jag har fortfarande dåligt självförtroende. Och det känns fortfarande som att hela mitt liv kommer ta slut ifall jag typ går upp några kilo. Alltså allvarligt talat. Du får akta dig för personerna som mobbar dig och försök att hitta vänner som du känner dig trygg med. Skapa ett tryggt klimat till dig själv. Ta hjälp av lärare och ta hjälp av dina föräldrar, för att du är verkligen värd att ha en lika bra skolgång som vem som helst. Det finns ingenting som gör det okej för andra att kränka dig på det sättet. Mobbing förekommer överallt hela tiden, men mest så är det ändå under grundskolan skulle jag vilja säga. Det var inte alls lika jobbigt för mig i alla fall under gymnasiet. Det var ingen som sa någonting dumt eller något sånt där, fast problemet med mig under gymnasiet var att jag hade fått sån fruktansvärt dåligt självförtroende under hela grundskolan, att jag hade redan blivit väldigt inåtvänd och väldigt speciell när det gällde känslor. Så jag hade jättesvårt att skaffa vänner under gymnasiet. Jag hade typ inga vänner under gymnasiet. Jag hade några, men de slutade för att, ja, jag vet inte, de mådde väl inte heller bra, kan jag tänka mig. Jag kom inte alls speciellt nära någon på min skola. Även om det var en estetskola och den var väldigt liten och så kändes det inte som att jag ens gick på skolan. Jag kände mig inte delaktig liksom. Och när jag mådde dåligt så skar jag mig själv i armarna. Jag fortsatte med mitt självskadebeteende. För jag ville väl att andra skulle se hur dåligt jag mådde. Det började ju på den där tekniklektionen i sjuan. Jag ville visa dem som gjorde illa mig hur ont det gjorde i mig. För jag kunde ju inte säga med ord hur ont det gjorde. För då blev jag bara liksom hånad. Men varför jag överhuvudtaget började att skada mig själv på utsidan var för att jag ville att de som gjorde illa mig på insidan skulle se hur det kändes. Jag tror att folk blev rädda för mig när jag gick på gymnasiet för att jag var som jag var. Jag tror att om man har blivit hånad och liksom mobbad under hela sin skolgång så sätter det sina spår igen. Många av mina låtar handlar fortfarande nu för tiden om det. Jag har aldrig sagt någonting direkt till de personerna som har fått mig att må dåligt. Men det är ingenting som jag heller går och tänker på nu. Liksom. Jag har förlåtit dem för länge sedan. Men när jag snackade med min barndomsvän om det här nyligen så sa hon att hon inte ens trodde att jag hade blivit så mobbad. Alltså hon visste att jag blivit mobbad, men hon visste inte hur jag hade känt. Hon trodde att det var liksom lugnt. Men för mig så var det hela världen. Jag önskar i alla fall att det inte behövde förekomma mobbing. Och jag önskar att man kunde ta tag i de personerna som mobbade. Tag i de personerna som mobbar och lära dem. Undervisa vad det är som är rätt och vad det är som är fel. Under min skoltid så är det så att många av de lärarna som jag hade, de valde att blunda för de personerna som mobbade mig. För de tyckte inte att det var tillräckligt mycket för att det skulle behöva tas in föräldrar eller prata om det. Men bara någon gick förbi mig, tittade på mig med en sån där menande blick. Eller skrek köttbulle efter mig. Varje gång det hände, bara en sån liten grej, så kändes det som att hela min värld skakades.
hela. Och jag blev så jävla illa berörd. Jag tror att det kan vara olika från person till person, men just jag kände i alla fall att jag mådde så fruktansvärt dåligt på grund av det. Och organisationer som Friends till exempel på skolor har absolut inte hjälpt mig i alla fall någonting. De personerna som är med i Friends är oftast personer som är populära i klassen, som har det bra, som har vänner. Visst så kan det vara så att de kanske lär sig att de ska säga hej till de som är mobbade och sådana där saker, men inte fan hjälper det mig ifall det är en person som ler och säger hej till mig när det är några andra som lurar bakom hörnet och vill liksom sätta dit mig och kränka mig där, eller liksom följa efter mig på väg hem från skolan bara för att de vet att jag blir rädd. Det hjälper liksom inte någonting. Så man måste se om allt det där. Och det finns även lärare som mobbar, det finns lärare som fryser ut elever. Jag blir så förbannad för att jag skulle kunna prata om det här i evigheter. För att det är så himla förvrängt allting. Hela världen är helt sjuk i huvudet. Det förekommer mobbing överallt och inte bara i skolan. Det förekommer mobbing i varje liten grupp man börjar i. Det förekommer fortfarande mobbing liksom i när man söker vidare till på universitetet. Överallt förekommer det mobbing och jag blir så jävla förbannad. Varför kan inte bara alla bli accepterade som de är? Varför måste man titta snett på folk som är annorlunda? Jag tycker att personer som är annorlunda, man lär sig av alla. Allt som är annorlunda är ju väldigt intressant. Man måste ju kunna lära sig från alla. Jag hoppas att ni har lärt er någonting av det här och jag hoppas att det inte blev allt för långt. Jag är bara så jävla förbannad just nu. Så jag måste gå och göra någonting för att bli glad igen. Jag har alltid varit en känslomänniska och jag kan inte riktigt hantera mina känslor ibland. Vi ses igen nästa lördag. Hejdå.